Jag möter alltså en svettig Maja i bilen som har försökt transportera barn i timtal. Ja, genom snö och 3-årstrots. Ja. Som är svettig i panna och gråt i hals. Ja, många gråa hår. Många gråa hår, ja. Så kör vi mot lagret. För idag ska vi köra inspelning. Ja. Idag kommer vi ju berätta kring hur man planerar en styling. Hur vi jobbar som stylister egentligen. Det är ju inte bara att slänga dit kuddar och så se nöjd ut och gå sen i bostaden. Utan det kräver ju lite mer brains. Och har man inte brains så får man ju i alla fall försöka planera bra. Och det är det vi ska göra idag. Tror jag det. Nej. Hebesläp. Fan. Åh. Vi får backa ut hur det går igen. Stod det där också? Ja, vi backar. Ja. Vi återkommer mer om styling och planering helt enkelt. Jo, vi ska ju sätta igång med planeringen av den här lägenheten som vi pratade om i bilen. Och det är en liten tvåa på 43 kvadratmeter. Och den ligger i... Kolltorp, eller Munkebäck. Det är väl rätt så nära, vill säga. I östra Göteborg. Precis, nära Delsjöområdet, så mycket skog och natur. Byggnaden är... 33 byggdes det. Så det är lite äldre, men så fina brädgolv finns kvar och en och annan inbyggd garderob. Så det är lite charmigt. Nu ska vi visa hur vi tänker och hur vi planerar inför en styling. Och ge lite tips så att ni kan ta med er det hem också. Hur man planerar smart och bra. När vi planerar en styling tittar vi på var bostaden är placerad i stan, alltså vilket område den ligger i. Vi tittar också givetvis på bostadens arkitektur och vilken karaktär den har. Vi tittar även på vilken målgrupp som förmodligen kommer köpa lägenheten. Vilken ålder kommer de ha och hur ser deras familjeförhållanden ut? När vi väl har hittat den här stilen för bostaden som vi vill ha, då sätter vi oss och gör ett moodboard. I moodboardet så plockar vi ihop vilka möbler vi vill ha, vilken stil och stämning som kommer råda. Då pusslar ihop detta i ett collage som får presentera stilen. Okej, vi tänker så här. Ni har ju sett moodboardet. Och i moodboardet så var det en vit soffa som var rak och lite loungeig. Den soffan är ju inte kvar på lager, så vi fick lite snabbt tänka om och byta till den här beiga raka soffan istället. Men nu tillsammans med mattan så känner vi att det blev lite dovt. Ja, det är murrigt. Lite murrigt. Det ska ju vara fräscht och ungt. Ja, så vi tänker faktiskt att vi byter och provar med den vita soffan istället. Som komplement till moodboardet så gör vi också en möbleringsskiss för att placera ut alla funktioner och möbler som vi tycker att bostaden ska ha. Vi ritar snabbt och enkelt upp rummet och placerar ut till exempel soffa, soffbord och kanske en tv-bänk för att se att allting får plats som vi verkligen vill ha med. Sådär, vi känner oss nöjda med möbleringen. Det gör vi. Det blir jätteschysst och det känns nära moodboardet också i stil och känsla. Absolut. Det som kommer adderas i bostaden sen, det är ju detaljer som belysning, taklampa. Massa tavlor till väggarna. Och gardiner som också kommer bli... Ja, men det kommer ju sätta sista finishen, helt klart. Precis. Men som sagt, möbleringen är klar. Bra jobbat. Detsamma. Fint.
här sitter vi. Färdiginrätt och jättefint. Det blev så trivsamt. Möblerna är på plats efter skissen, eller enligt skissen. Och det känns ju rätt likt moodboardet, eller vad säger du? Jag tycker det känns precis som moodboardet faktiskt. Så det är väl våra bästa tips för hur du ska lyckas med inredningen när man planerar. Det är skissa och göra ett moodboard. Precis. Men nu vill vi ju att ni ska snacka mer med oss. Ja. Vi vill ju veta allt om vad ni vill se. Vad ska vi ta med i våra avsnitt? Givetvis är ni supervälkomna att prenumerera på kanalen. Och kommentera. Och kommentera. Massor. All input är bra. Så vi vet vad vi ska fixa åt er. Vi ses! Hej! Hej!